Gäddan är vår absolut största och viktigaste sportfisk. Den är otroligt viktig för hela ostkusten att den finns där. Både för ekosystemet men också för våran sport. Vi måste hjälpa till och se till så att vi restaurerar de här våtmarkerna som är utdikade för att vi ska få mer fisk som ska kunna leka så det blir mer fisk i vattnet. Där måste vi hjälpas åt allihopa. Länsstyrelsen i Blekinge har tagit fram en fiskerienkät där du som privatperson eller sportfiskare kan fylla i din data om gäddan. Tillsammans så fyller vi på med mycket kunskap så att vi kan rädda gäddan.